Det här, går de på den här stigen sen bara? De ställer upp sig eller? Då tänker jag glada grejer på så då ser man inte mer. Det är att de kommer närmare. Kolla! Vad Sam! Är du glad Sam? Är du glad? Pippi! Han stirrar på mig. Där står Elliot och bara käkar gräs.